vatten. Nu ska vi se. Nu ska vi kunna diska. Bara bereda. Det blir knak. Det håller på. Oj vad varmt det kommer. Det kom mycket luft förut men nu. Nu kan vi göra en disk nu. Det är jävla bra att kunna diska. Vi ska vaska upp. Hålla på med så jävla diskmaskiner och skit. Det behöver man inte. Det är överkurs. Det har vi. Ja, lilla om de där diskmaskinerna. Det är lat. Vem är det som plockar ur disken? Vem är det som plockar ur disken som sagt? Det var helt onödig uppfinning. Aldrig skulle jag tänka till. Aldrig. Vem är det som plockar ur disken? Ja, det är klart att man fler så kanske det. Minst 5 personer alltså. För 2. Det är helt onödigt. Men man märker när man inte har vatten hela tiden. Då märker man att man är lite smartare, vet du. Man tänker annorlunda då. Så jag kan inte ha på så länge nu. Nu ska jag ju fylla den här hinken. Nu är det bara 2 dagar kvar. Lördag, söndag. Och sen ska jag ska väl duscha också. Det hinner jag väl göra. Ska jag ha vatten också i kylskåpet. Det är viktigt. Man måste tänka, vet du. Och fylla på sig, göra rätt kaffebryggar. Det är mycket sånt där. Fy fan vad mycket vatten man, vi använder, vet du. Oj, oj. I Gaza har de ingen vann. Nej, för fan. De stänger av vatten för dem. De får dricka sånt där jävla skitvatten nu. Så mular de. Det blir epidemier. Fara, det är fara för epidemier. Det skiter de i. Det är ingen fara. Det är fel folk. Det är ingen. Övermänniskorna, de klarar allt. Övermänniskan. Men underfolkena, de tar väl mer än övermänniskorna egentligen. Det gäller basilusken. Pandemier, epidemier, är risk för mycket, vet du. Det ligger mycket dödningar nu, vet du, under. Och det luktar ju. Det luktar inte bara åkersork som ligger och luktar på hösten i augusti, utan nu luktar det jävlar vad det luktar. Jag vet ju de som har varit i sådana på sådana ställen. Oxfam. Röda Kors och Gyllene Halvmånen, de vet ju vad som på. Och har, ja, de känner ju lukten. De har upplevt sånt här elände. Men det är ju en kom antagligen för att styra världen ekonomiskt. Det trodde man ju inte att. Jag har hört talas om den där Ben Gurion-grejen, den där nya så kallade Suezkanalen. Det var ju snack om den för länge sedan, men det var ju tyst om Ben Gurion. Ja, han var ju någon slags frihetshjälte. Var han inte med i Sternligan han med? Det är svårt att inte vara med i Sternligan. Folke Bernadotte Smö. Ja, men det var innan honom. Folke Bernadotte Smö. Det finns en akademi också. Folke Bernadotte Akademin. Bernadotte, Folke. Honom gjorde de. Och det var ingen skyldig. Det var någon president där som var. Jag kollar på. Jag kommer ihåg 60- och 70-talet. Jag minns hur de pratade då. De där stackars människorna som har flyttat dit, vet du, stackars dem. Och sen de andra som var där, vet du, som man ska, måste flytta på. Men de skulle ha tagit ut dem redan vid Västbanken. Jerusalem slåss de ju om också fortfarande. Det är Klagomuren eller Tempelberget, eller templet där, moskén där. Kan du förstå? Ja. Men det är inte de som är problemet nu. Utan nu är det ren och skär kapitalism i framtiden. Sjöfart. Det blir samma problem borta vid Nicaragua också. Så då spränger de väl den kanalen, för de får inte konkurrera med den andra kanalen. Är det så? Jag tror det är så. Det är tvåstatslösning på Tellus. För den här konkurrerar ju nu med Cirkusvägen. Silk Road. Ja, det ska ju vara köp. Svenska redanäringen gillar väl inte. De är väl delägare i den här nya kanalen. Ben Gurion som de investerar i. Och sen att det finns olja ute i Medelhavet där utanför Gaza. Ja, men då måste vi flytta på dem. Det var ungefär som flytta indianerna för USA. De flyttar runt dem. Så fort de hittar någonting som var värdefullt. De hamnar i öknarna med.
urbefolkningen i USA. Det är samma jävla folk där med fan. Och vi var inte delaktiga. Jo, det var vi delade. Vi var ju över där med holländarna för fan med Kalmar nyckel. Hudson Bay kompanier och grejer. Men det var att svensken vart ju amerikan fort som fan, vet du. Eller dansk. Dansken och norsken var ju också. De hette ju Svensen. Eller Andersson. De bytte ju namn. Löjligt att se den där skiten. Alltså. Ska man bevara sin jävla kultur? Alltså, det gjorde de inte. Alltså. De vart amerikaniserade. Rasken vart väl det också. Ja, det var ju han Vilhelm Moberg. Vilhelm Moberg i sina filmen, vet du, Utvandrarna och invandrarna. Grovan som åkte över Atlanten. Det måste man ju tänka på att det här pågår hela tiden. Och Australien, aboriginerna i Australien. Det är sant. Och så ser Rhodes, Zimbabwe, Rhodesia, Zambia, Nordrhodesia. Och nu åkte kung Charles nummer tre med sin nya flamma eller kärring som han var kär i från början till Kenya. Han är välkommen där alltså. Ja, men han är ju kung. Imperiet lever ju kvar där. Jag såg att de hade i Zimbabwe och det så har de ju till och med peruker och sånt. De har kvar lagstiftningen från från de vita, vet du, Jan Smith och grabbarna. De har peruker och grejer på sig när de sitter i domstolar, vet du. Det är fint det där. Det kan man köpa från, det indiska kvinnohår man köper, vet du. Nu säljer man det för att man blir flintskallig, vet du. Då opererar man, man blir man fast hår på gubbar med, alltså lite om flintskallig, vet du. Det gör den amerikanska presidenten, vad heter han? Trump. Han har komplex för att han är flintis, va? Då måste han ha perukjävel, va? Får inte bli gammal, vet du. Forever young, I want to be forever young. Ja, det är ju så, vet du. Det är lite löjligt det där. Man vill inte bli gammal, vet du. Ja, är det inte så fort för att man kan se, köpa in sig i några jävla kylskåp, frysskåp? Har de börjat med i Sverige med? Överklassen i USA. Det är väl flytande kväve eller vad fan de har någonting. Så fryser man in sig. Sen ska de ju göra om det. De ska starta upp en någon gång i framtiden. Det är tillåtet. Ja, det kan man inte förbjuda. Det är kapitalism. De som styr världen, de gör ju precis vad de vill när de är uppe i toppen. Det finns inga lagar mot dem. Va? De gör ju precis vad de vill. Alltså. Och de finns i Sverige med. Det är ju vissa familjedynastier som står över lagen. Och kungahuset också. Det kan vi inte göra något åt. Jo, det kan vi göra något åt om vi har riktiga lagstiftare i landet. All makt utgår ifrån folket. Och det är programmerarna nu i framtiden som blir viktiga i robotarna. Datorerna. Kvantdatorer och Dominion-datorer. Vet du, de går inte att kracka, säger de. En kvantdator går inte att hålla på och fiffla, det säger de ju bara, det är bara ljug, vet du. De måste kunna kontrollera alltihopa, de måste kontrollera, man ska kunna, annars funkar det ju inte. Det är privata intressen där. Oberoende Riksbank och sånt där. Varför är den oberoende? Jag förstår inte att Riksbanken är oberoende från oss människor, det kan den väl inte vara. Ja, de ska vara oberoende så att de ska inte kunna gå och köpa, vet du, gå muta. De är ju likadant med oberoende banker då, för att de är oberoende från. För staten ska ju inte äga någonting. Staten ska ju bara kontrollera. Det sa ju Norman. Han sa ju det, Norman. Han kom in och hjälpte Anders Borg. Han kom från börsen också. Han sa det att då sålde vi någon bank. Det var inte på PK-banken. Det var någon annan bank. Som Telia. Det var ju också lite statligt. Jag ska köpa Telia-aktier. Det är folkaktier. Kunde man ju skänkt ut till de anställda. De fick ju sparken nästan. Det var mycket anställda på Telia en gång i tiden. De hade många telemontörer i alla fall. Man ringde om det var fel på telefon. Då kom det 5-6 stycken ibland. Det var det konkurrens utsatt av Jan Stenbecks, vad fan det hette. Det hette ju något annat. Och andra med. Telenor. Salora, det var tvn, va? Ja, men de går ihop. Tvn går ihop med telefoni också. Fjärnsyn, det är ju, man kan ju se fjärnsyn genom telefon, ja, det gick genom telefonkabeln. Kan man se. Lucy Tjåv. Ville Wall i Söderhavet och sen farbror Beppe, han låg i sängen där som, vad hette han då? Han hette någonting. 7 elefanter och fler än 4 elefanter, myror.
Ja, nu kommer snart Eskilskumman. Ja, nu kommer något annat. Nu det är Troll-Sverige. Nu ska de skrämma upp ungarna, vet du, barna, vet du, på tv. Adventskalendern, det blir nog farligt helvete nu, vet du. Däremot Barna Hedenhös, det var ju perfekt alltså. Jag läste Hedenhös en gång i tiden, eller med läsa, det var Hedenhös på bibblan, vet du. Jävlar vad spännande det var att läsa för. Det var ju tecknade bilder också. Agu Anko, Anders And. Kalle Anka. Ja, det var Walt Disney där. Olu. Tecknade små elände, små djur. Här har vi våra jordgubbar, Mount Everest också. Fröer. Ja, de torra va? De klumpar ihop sig så här, får man klippa upp dem. Där ska vi sätta snart. Tänkte jag skulle ha spultron fram till... Det hinner man få fram till nästa, vad blir det? Februari kanske, om man sätter dem snart. De tränger ju lite sol, eller energi. De här räcker, de här lamporna. LED-lamporna, de räcker. Nu kan vi där, hej då.